Idag så provar jag Popples Passion Pale Ale, en öl som bland annat är smaksatt med passionsfrukt. Visst låter väl det som en somrig och fräsch öl? Då är det dags för en ny ölprovning här på Stoner Barbecue. Välkomna hit! Passion Pale Ale bryggs av Popples bryggeri. Alkoholstyrkan ligger på 5,2% och en 33 centiliters flaska kostar 29,60 på Systembolaget. Ja, vi är ju fortfarande mitt uppe i sommaren här så att en pale ale smaksatt med passionsfrukt. Det verkar ju åtminstone på pappret som en väldigt bra idé. Kul också att prova från Popples igen. Sist jag hade med Popples att göra, det var ju när jag testade Popolino. Och kan det ha varit en 3-4 månader sedan någonting. Det var ju en öl som imponerade en hel del på mig. Men idag är det alltså dags för Passion Pale Ale. Och jag tittar lite här på utseendet. Lite oklar. Lite guldgul. Ser väldigt elegant ut tycker jag. Och jag känner på halen redan här fruktigheten ifrån doftpaletten här. Så jag ger mig på nosandet. Åh, det luktar gott. Det luktar sött och jag känner passionsfrukten med en gång här. Det är lite sött, det är lite brödiga toner, lite knäckebrödaktigt, det är lite örtigt. Lite kryddigt där. Och jag känner som sagt, passionsfrukten tycker jag är ganska tydlig här så. Jag får allt nosa på den en gång till när den luktar så här gott. Utöver passionsfrukt så tycker jag mig även ana annan exotisk frukt som exempelvis mango och ananas. Och överlag så känns det som att det är mogen frukt vi pratar om här. För att den är ganska, det är ganska mjuka dofter. Och jag tycker mig även ana... Jag tycker mig även ana lite sockerkaka här i. Ja, jag kan ju inbilla mig här nu, men jag tycker jag känner en ton av sockerkaka. Vad spännande! Jag får ge mig på smakandet. Där kommer bäskan. Det är en markerad bäska. Men den är inte speciellt kraftig. Men den möter ju upp all den här exotiska frukten på ett bra sätt. Så att det skapar lite, eller skapar en bra balans. Jag provar igen. Det är även fina humletoner här i. Och lite örtighet. Jag ger mig på den igen. Jo, men visst är det här sommarfräscht och ganska lätt. Och det är precis det som bryggeriet har varit ute efter, kan jag väl tänka mig. Så det är väl väldigt roligt. Den känns ju inte, när jag säger lätt, så menar jag inte att den är blaskig. För det är den absolut inte, utan det känns som en väldigt välgjord öl det här. Men just den här... ska vi säga sommarlätta fräschheten gör ju att den är väldigt lättdrucken alltså. Jag får testa igen. Jo, men visst är den trevlig den här. Och just den här passionsfrukten tycker jag den går igen hela tiden här. Alltså det som är med i doftpaletten, det är ju med över i smakerna här. Och så tillkommer ju då den här trevliga bäskan och humletonerna. Jag kör en sista provsmaking. Oh, det är en trevlig öl alltså. Som sagt, den här markerade bäskan fungerar väldigt bra ihop med den här tropiska frukten och humletonerna. Och jag tror det är en liten ton av grapefrukt där i också. Antagligen är det väl på det viset. Betygssättning på Passion Pale Ale då. Jag gillar ju den här och senaste ölen här nu, eller några av de senaste ölen har jag ju givit betyget 3,5 av 5 möjliga i ett Untappd betygsskala. Och det tycker jag absolut att Popples Passion Ale
Pale Ale förtjänar. Så att mitt betyg blir alltså 3,5 av 5 möjliga enligt Antaps betygsskala. Skål på er!